hölls 1978 och var arrangerad av Guinness-bryggeriet i Dublin. De fick 5 000 kronor och ett skivkontrakt med CBS på Irland, vilket var början på deras väg mot superstjärnestatus. U2 är tillsammans med Bruce Springsteen utan tvekan komplett osann. Kristna är de förvisso, eller åtminstone var de så i början av sin karriär, med undantag av basisten Adam Clayton. Men skolan dessa fyra skolkamrater möttes på, Mount Temple-skolan i Dublin, var ingen skola för outbildade arbetarklassföräldrar, utan en progressiv och modern utbildningsanstalt tillhörande Waldorf-läran, där barnen så att säga får uppfostra sig själva. De är dock säkert väldigt schyssta för det, och mäns moral inbegriper försäljning av knark och vapen i det begreppet. Just exakt vad busfröet Adam Clayton klumpigt nog åkte fast för bara några år sedan. Men U2 startade alltså sin karriär med ganska stor framgång redan från början. Redan 1979 och 1980 får de listetter i Irland och vinner flera kategorier i olika omröstningar i den irländska musiktidningen Hot Press. I England höll man sig dock fortfarande kallsinniga. CBS Talangscout tackade nej till U2 med motiveringen att de var för traditionella. Och kom ihåg att detta var under punkvågen. Och det var istället skivbolaget Island som tog dem. Deras första LP, Boy, som kom ut i november 1980, fick många att reagera på omslagsbilden som föreställde en mycket ung pojke med bar överkropp. Som inom parentes sagt var lillebror till en kompis i bandet Virgin Prunes. Och U2 blev anklagade för snedvridna ideal och pedofilism. U2 försökte försvara sig så gott de kunde, men debatten om pedofilism överskuggade eventuella musikaliska meriter för dem, åtminstone i England. Och de åkte därför ganska snabbt iväg på sin första USA-turné. Landet där de helt klart har haft sina största framgångar. Det var dock inte för 1983 om LP:n War och singeln New Year's Day, vars video för övrigt spelades in i ett snöigt Dalarna, som fenomenet U2 började ta fart. Och det var på de efterföljande LP-plattorna The Unforgettable Fire, The Joshua Tree och Rattle and Hum, live-LP:n Under a Blood Red Sky, tycker jag att vi lämnar åt sidan. Och framförallt med singlarna With or Without You och Still Haven't Found What I'm Looking For, som befäste deras rockstjärnestatus och gjorde dem till gigantiska turnémaskiner. Och som alla gigantiska turnéband spelade de också in en turnéfilm, Rattle and Hum, som är rent ut sagt besvärande lik Spinal Tap, bland annat när de står vid Elvis Presleys grav. Parallellklipp filmerna och ni kan själv se den. Och det är ungefär här i kronologin som U2 efter några års paus gör en rent kafkaesk metamorfos. Ett förvandlingsnummer tillhörande samma skola som den klassiska violinisten Nigel Kennedy som gick från präktig till slyngel. U2 insåg både hedervärt och smart nog att de behövde ändra sin framtoning. Framförallt för att de i nästan 10 år kört samma formel av låtskrivande, samma image och samma scenframträdande. Alla som sett tidigare U2 kan intyga att Bono nästan alltid avbröt konserten för att rädda upp någon på scenen som höll på att bli nedtrampad. Vilket elaka tungor påstod vara en heltidsanställd roddare. Dansmusiken hade också svept rent på listorna världen över och för att inte framstå som dinosaurier övergav Bono sitt Sancte Bono alter ego som han kallades bland annat för sitt ständiga räddande av de nästan nedtrampade och blev The Fly. Den läderklädda, solglasögonprydda rockstjärnan tillhörande den ironiska generationen. Allt detta inleddes på förra LP:n Achtung Baby som inte var lika rakt rockig som de tidigare utan tagit stort intryck av den så kallade Manchestervågen som knöt ihop dansmusik med independent rock. Och de kallade tidsenligt också in ett antal hippare mixare för bland annat singen Even Better Than The Real Thing. Mest märktes dock förvandlingen på den tillhörande Zoo TV-turnén där de med hjälp av filmaren Mark Pellington skapade ett rent visuellt landskap av tv-apparater, hängande bilar, busringningar till diverse politiker, publikens egna filmer och en massa ironiska upptåg. Bland annat deras så kallade live-konsert från Dublin för nästan exakt ett år sedan som TV1000 sände, där U2 överhuvudtaget inte själva uppträdde utan lät ett gäng dubbelgångare spela lite på slutet medan U2 satt lugnt i publiken. Senaste LP:n Zoo Europa och deras Zoo Station-turné som var i Skandinavien i somras är en fortsättning på Zoo TV-konceptet.
Och det vi snart ska se från Sydney Football Ground, kallat Zoomeranged, är mer en multimediaföreställning än en traditionell konsert med ögonblicksbilder från bland annat krigets Sarajevo eller vad nu Bono väljer att zappa fram ur världens tv-utbud på någon av de 36 videoskärmarna som omringar scenen. U2 har helt enkelt tjänat så mycket pengar att de har råd att göra något utöver det vanliga. Adam Clayton, Bono, gitarristen The Edge och trummisen Larry Mullen, om vilken Boy George lär ha sagt till Bono, "If you still haven't found what you're looking for, look behind the drums", har alla varsitt slott på Irland. De skänker dessutom pengar både till Greenpeace, olika AIDS-projekt, olika kvinnohus för misshandlade kvinnor runt om på Irland och till Irlands motsvarighet till RFSU så att de kan prångla ut förbjudna kondomer till katolska Irland. Vidare finns det all anledning att ge dem en eloge för att de lyft fram producenten Daniel Lanois och inte minst för att de aldrig tvekat att ta intryck och råd av musikern, producenten och framtidsforskaren Brian Eno som spelat en stor roll i skapandet av de nya, moderna och 90-talistiska U2. Här är U2, live från Sydney, Australien. Tiden går. Först uppfann vi kassetten. Sen uppfann vi CD-skivan. Och nu har vi uppfunnit DCC. Digital ljudkvalitet på kassett. Aldrig någonsin har musik låtit så bra. Philips uppfinner för dig. Philips DCC presenterar YouTube live från Sydney.
Thank you.
The latest and greatest in software, hardware, and menswear. We got it all here. So we're going live to the planet tonight, so let's hope this shit works. Let's see what we got on TV. The accent changes, but the script sounds the same to me. Next! It's come from the New South Wales Minister for Education. Next! They don't want to understand you, lady. Next! Posse shoes. Might be a rock and roll band. But he's had a couple of wild swings. This is a rock and roll show. And that one just straight down middle strike. Yeah.
If you want, kiss the sky.
Oh, love.
Thank you.
Run to you, run to you. Won't I be staying?
Is it Hollywood or is it just
This is the song Wim Wenders of the Beatles, We're Stealing Back. I'm
This is a Lou Reed song. Nice and little arrangement. The satellites fall up to the sky. Things like that drive me out of my mind. I watched them for a little while. Love to watch things on TV.
your explanations that I don't understand. You need someone to blame. Hey, throw a rock in here, you're bound to hit someone guilty. Yeah.
space where black roads in the forest. Black old colors grow up flesh, peeling off those caterpillars, slapping them down. Cross my lips and children sleep through the alleys and quiet city streets. Take the staircase to the first floor. Turn the key, unlock the door. A man breathes into a saxophone. Through the walls, we are sitting on.
I really love you, man. Okay, girls, here we go. A spoon jar, jar spoon. I put the spoon in the jar. One more time, girls. My fantasy is to strip in front of 50,000 people. I'm a British citizen, and on behalf of my nation, I would just like to sincerely apologise for the British Commonwealth and for the Empire, which, with hindsight, turned out to be not such good ideas. Sorry about that, and we'll try and do something about it. I spent the night in Sydney with my uncle while his pregnant wife was at home. My mum doesn't know I can do this. A woman and I love a Japanese man. I've always wanted to be a tree. Okay, this is a confession from my brother. I picked him up from the pub last week. He churned it all over my car. He got back home and he needed a pill to make his tummy feel better, so I gave him a disclosing tablet for the plaque thing. And in the morning he woke up and pissed a bit of red blood. Well, he thought it was blood, but it wasn't. And he had to go to hospital and have checkups. She just confessed that she has penis envy. I have a friend who ejaculates into socks. I reckon all the women in this crowd should be naked. After 3.5 years of saving up, I can finally afford resting ladders. Hi, I'm Monica and I want to seduce a priest. I have this shirt, and every time I have sex with someone, I put their name on it. I've got 3 shirts like this at home, and I'm really wondering, is this a bad thing? Is this a bad thing? Have I been sinning? I don't know. I also want to say that I was William Shakespeare in a former life. I was Buddha. I was the Lady of Shalott. I was Tammy Baker. I was Lassie. I was Chief Sitting Bull. I was Shark Zulu. I was Cleopatra, Julius Caesar, and Alexander the Great. Okay, while you're here enjoying this concert, think about the fact that your parents are probably at home having sex. Try and think about that while you go to sleep. My confession is that I want to be famous for more than 50 minutes. Thank you. Oh,
To me, you will make me very famous, and I thank you. I know you like your pop stars to be exciting, so I bought these. Now, my time among you is almost at an end. The glory of Zoo TV must ascend and take its place with all the other satellites. Don't fear, for I'll be watching you. I leave behind video cameras for each of you. Tape each other. Tape yourselves. Children, tape your parents.
Parents, take care. Take all of this and watch it. I will be with us always, as close to you as your VCR and your personal headphones. So many listening tonight, I have a list. People of America, says, I gave you Bill Clinton, I put him on CNN, NBC, C-SPAN. Too tall to be a despot, but watch him close. People of Asia, your time is coming. Without your tiny transistors, none of this would be possible. People of Europe, when I came among you, you were squabbling like children. Now you're all hooked up to one cable, as close together as stations on a dial. People of the former Soviet Union, I've given you capitalism, so now you can all dream of being as wealthy and glamorous as me. People of Sarajevo, count your blessings. There are those all over the world who have food, heat and security, but they're not on TV like you are. Frank Sinatra, I give you MTV, demographic. Salman Rushdie, I give you decibels. Goodbye, Squidgy. I hope they give you Wales. Goodbye, Michael. Goodbye, all you neo-Nazis. I hope they give you Auschwitz. Around about this time, I often make a telephone call. Sometimes to the President of the United States, but not tonight. Tonight I'm going to call a taxi to take me home.
Thank you.
mother's blindness. And I wanna see, won't you wrap the night around me? Take my heart, it's blindness. In a parked car, in the crowded street, you see your love. Thank you.
Live presentation of Philips DC. Rockness in all. First uppfann vi kassett. Here carries him back to tune and needs to be our intro song. In Iceland we had a director who was obsessed with Torbjörn Egner. So since the 60s, every 2 years, one of Torbjörn Egner's plays is set up in the National Theatre of Iceland. And so every generation of kids is able to see both the, don't know what you call it in Norwegian, Kardemommebærin. Yeah, Kardemommeby. And Dýrin í Hálsaskógi. Dýrin í Hálsaskógi. And Karis and Bactus. Ikke gjør som mora di sier, Jens. Ikke gjør som mora di sier. It's the most happening theatre event in Iceland. And it's like they've been trying to do all sort of things, like putting Andrew Lloyd Webber's place up and all sort of all over the world successes up in Iceland. But always the hits of every year for the last sort of 30 years has always been Torbjörn Egner's things.